bus. Äntligen tillbaka med ny GTA Online gameplay video. Bus. Åh, det blir kul, det blir kul, det blir kul. Det blir kul. Fan. Kjell. Ja. Gillar du Sture Slotte? Ja. Sture har fina och tjocka. Vad är det? Fest måste jag. Är disco hemma hos dig, den där lampan där? Bevis. Ja, vad kul och roligt! Disco! Disco and chill! Netflix and disco!
Fjärsta! Trycker på fel knapp. Jag tryckte på fel knapp. Fan, som jag förstås här. Sorry för det. Jag tryckte på fel knapp. Jag skulle springa och trycka på fel knapp. Jag skulle springa där, men tryckte jag på fel knapp och slog till den där. Förstår du mig? Jag skulle springa och trycka på fel knapp. Fel knapp. Tyngs. Fötter. Okay, the networks are down, the equipment is ready, and we've crippled their supplies. Mrs. Rackman has written our check and given us the green light. Haha!
bye bye. Bingo. Oh. That's for that race. Okay. Ah! 12 years. 4 out of 10. The book comes to the book of the day. What about that? Don't let the man at the clock of the day. I'll steal that. Mycket som alla idéer. Jag tog rakt på henne. Jag tog rakt på henne. Det är hans resa. Jag tror att vi är nära. Jag tror att vi är nära. Jag fattar mig. Han kommer ifatt mig. Jag kommer aldrig att dela sig, dela sig. Man fuskar här. Ska jag friendly race? Knuffa. Ska inte knuffa honom. Kanske man kör sig till base camp. Jag har kört så mycket. Han spann ut. Han spann runt där. Flugan. Flugan. Är du kvar här innan? Alltså när flugan är kvar här innan. Den är flug ut. Kom och kör igenom den här skiten. Han kommer att fatta mig. Han kommer att fatta mig. Jag råkar jag klocka in honom. Jag råkar klocka in honom. Jag råkar klocka in honom. Jag klockar inte med flit, jag klockar det. Jag klockar inte med flit på honom. Där spang ut. Jag råkar klocka med honom där. Klocka med honom där i alla fall. Nu går han bra! Jag fick det bästa av det. Sex på 10. Max. Kan ha minst 10. Tio är det osäkra. Får jag bara med på takdisco? Alice. Jag ska med på disco med Ines Alice. Bröst. 7 av 10. Kommer du fatt mig? Han kommer ifatt mig. Det här går ju sönder. Skit, det går ju sönder. Det är bara att köra. Jag tutade på honom där, alltså, när vi klockade här.
Alltså man ska förstå att jag inte får prata med dig. Santoro är här, Santoro. Santoro hänger bra med. Hänger med bra idag. Den är snabb. Nu drar han ifrån här. Jäklar vad han drar ifrån. Nu drar han ifrån av ingen. Vad snabbar du? Vad snabbar du? Jäklar snabbar du? Vad är det sant? Han drar ifrån. Nu drar han ifrån. Vänta. Men han höll han inne med fart i början av året, så jag tror han fanns. Och så har jag tagit min kasten i den sätt. Han spinner ut! Han spinner ut! Och jag slår honom! Jag gör gameplay. Tio tider, nu går det bra. Nu går det på tio. Sista med varvet. Dags att vinna här. Han har fått mig. Ja, bra. Det här har vi. Det var kul ändå att lära sig att köra en bil. Så. Han kör mig igen. Och där var han igen! Fan! Duktig! Klart. Fasira. Fasira. Bokmarka. Du är också bra på skärm. Jag vill vara med på disco med dig och Alice. La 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 la. Jag är irriterad. Hur ska jag och så här lägga i lurarna här i datorn här. Så jag kan kolla på här, jag håller på att kolla här på All Elite Wrestling. All Elite Wrestling Pay-per-view. Jag håller på kolla på den här wrestlingen. Wrestling something from there. Steffo. Lurar i så här.
så att inte hörs i gameplayen här, det kommer att smälla sådär här. Wrestling-prat och grejer. Det är copyright strike. Okej. Stoppa det. Kom igen. Måste snäppa dagar. Du spelar. La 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 la. Oh, vi ska ta. Melissa. Hej, lura dig här. Jag har något här. Kolla klart på den här. Wrestlinggalan. Wrestlinggalan. Samma gång samtidigt som jag spelar. Det är bäst. Det är så snäll. Snäll och så snäll. Bra av det. Fler måste hålla oss med dig. Så snälla. Okej. Yes. Det är det.
bäst, ingen är bäst. Oh, wow, let's go. Ser du vad det är? Ser du vad det är? Lite va? Lite va? Här är min väg. Här är min middag. Här fick jag mig gratis. Mig gratis. Mig gratis mig. Snabb bil. Så det är hoppet där, det är hoppet där. Det är så fel att jag har. Det tar lång tid från en början vi går upp. Det är fickna gratis, ja. What miracle did you want me to perform? Ines, disco, Ines, whoa, yeah. Oh, they want to kill the kid over the ball. I'm going to be in jail. I'm going to be in jail. I'm going to be in jail. So, block on the next.
sin där fötter i sätatorn. Måste släppa dagar. Stays dagar. Jag ska släppa dagar. Jag står för så här. Jag kan prata i det. Vad händer då? Var kom han ifrån? Oh, sorry. I'm not going to hit you. How do you get that close? How do you get that close? How do you get that close? So hold on. Ah.
Så här ska jag spela det bara, snälla. Du bara slåss och skjuta av dig. Hello. All right. So, what's better than resupplying, I hear you ask? Resupplying at the same time as... Hello. Miss. What? Are you Swedish? Yeah. Jag pratar svenska. Pratar svenska då? Så du var från USA? Ja, då kan jag prata svenska lite. Ja. Moj, moj, mitt råd. Jaha. Vad kul. Här hittar man folk. Här hittar man folk. Helt random bara. Bara, hej, jag har det på Snapchat. Hej, jag har det på Snapchat. Du bara kom från ingenstans här bara, hej, vad har du nu då? Får man den här grejen, kläder? Det är samma med Duffelbag, de måste göra en massa konstiga. Samma grej man måste göra med Duffelbag-glitch. Också en krånglig glitch man måste göra. Vad fan är det då? Vad är det här då? Vad är det här? Jag missar det här.
Hopp så här nu, bror. Måste jag hjälpa honom. Hjälpa honom. Supplies. Kan hålla med supplies här. Jag missade att jag hade pratat med mamma på honom. Missade. Music. Here we go. Music of the dead. Gulliga tjejer, Jag tar den först.
Jag har också min cash factory. We got what we need. LJT signing off. Vad händer i matchen här? Jag ser inte kolla på matchen. Kolla på. Matchen. We sell. Vad är det då? Go to my assistant. Hallå? Here we go. Here we go. Here I go. Så ska vi sälja lite. Here we go to sell. Ja. Nu ska vi sälja lite. Nu ska vi sälja lite. Kom igen då. Bit. Nu måste vi kolla på matchen. Kolla på YouTube. Jag ska ha duffelbag också. Ska ha polis outfit. Jag har också.
I början av spelet kunde man ställa in polisbilar och möjliga bilar i sitt garage. De kom ut med det här i trasetillstånd. Då kunde man glitcha in och bilar i garaget. Yeah! Pro gamer. Pro gamer. Carrying fire. Okay. Okay, okay. Deliver it. Come on, deliver. See right here. I drop it. Kom igen då. Så här ska spela man idag. Man hjälper andra att sälja och grejer. Idag då... Hon bara skjuter och jävlar som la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 . Ska hjälpa dem. Och nu då! Vad fan då! Miljoner! Fan vad du försöker köra. Jo! Kolla här, jord här försök. Folk får få se det. Vi får se. Få tag i dig. Slå sönder dig. Jävlar vad du jävlas. Gå jävlar jävlas nu. Förstör dig. Nej, förstör. Vad för fan förstör då? Idioten! Vad är jorden du förstör? Vad fan då? Idioten du förstör! Slå sönder dig jävlar! Slå sönder dig jävlar! Vad fan förstör då? Kolla dig! Tja vad jävla jorden på! Bara förstör för andra! Men nu kommer ni att se det här, ni som kollar på min YouTube-kanal här. Ni som dels kommer att se det här på min YouTube-video här. Ni kommer att se vad folk som jävla elaka idioter i huvudet. Jävla idioter alltså. Fan vilka idioter. Så här går det till med GTA. Så här går det till med GTA. Folk kommer att förstör för andra. Jävla sjukt alltså. Jag är sjuk. Fan, jag har fått en jävla sjuka huvud. Så här går det till när man spelar. Man får inte vara i fred. Man ska ha folk som förstör. Kommer ni att se vad ni kan se här på min kanal här. Så är det då. Han har fan sälja mer. Det är på tiden. Får ni se här på den här kanalen. Vad folk håller på att jävla som förstör, det är för jävla sjukt. Förstör för andra, folk kan höra. Jag är stört. Vad är det jag gjort? Kom av och skjutbomba ner dem. Kom hit med dig. Du var pissig över det du vill se. Hej!
risk i värmen då. Se på hur folk kör och jävlas. Det är därför folk hör. Välkommen till 2000-talet. När folk jävlas och förstör varandra. För andra människor. Alltså, fucking fuck up. Tja! Vi är där. Upp på nedflygning. Ska se. Fan. Så kommer jag här. Ska jag flyga mot en vägg så här. Så här. Så kraschar man lite. Fan nice. Här kan jag stå och snipa när jag gjort det. Så snipar jag gjort det. Förstör sig med honom. Förstör bara. Välkommen till 2000-talet. När folk förstör för varandra. Haha! Så här är man på år 2000-talet. Man förstör för andra, man jävlar för andra. Man sabbar för andra. Gör andra ledsna. Gör andra ledsna. Det är... Så, jag har fucked up. Fuck off. Vänd ner. Locka ner allt. Falla! Nej. Han är borta. Ta bort som vän. Jag har inte vänt så här. Inte vända så här. Man ska inte förstöra och jävlas. För andra människor är bara psykiskt sjukt. Förstöra alla människor. Dra här, ditt jävla fanskap! Du är blockad. Jag gör en ny video.